Ja, då byter vi ämne. Igår kom notan för Saabs konkurs när bouppteckningen presenterades. Och facit är att bolaget har skulder på hela 13 miljarder kronor. Medan tillgångarna stannar på 3,6 miljarder. Så är det. Välkommen John Nylander. Tack. Vår ekonomikommentator. Det tog en ganska bra tag innan den här bouppteckningen kom. Men nu blev den klar och nu fick vi liksom facit. Hur reagerar du på den här summan 13 miljarder? Det är hemskt mycket pengar och det visar vilken kapitalförstöring det är att bolag försätts i konkurs. Alltså mycket av de här pengarna beror helt enkelt på att det här bolaget inte fungerar. Så att de som sa att det var bra att man satte bolaget i konkurs i höstas. Nu när vi ser notan så tror jag att man kan säga att facit är att det här var inte en bra lösning. Men skulle man ha hållit ut ännu längre, menar du? Ja, alltså vad man skulle... Nu blir det inte så, men vad man kan säga är ju att det fanns ju i höstas var det folk som sa att det är bra att man sätter bolaget i konkurs för då får man en ny fräsch start för det här bolaget. Nu kan jag konstatera att det har gått 4 månader. Det här har kostat miljarder för framförallt för underleverantörerna och för GM. Och nu går det här bolaget en mycket oviss framtid till mötes. För att 4 månader, vad som har hänt är att hälften av alla ingenjörer på Saab har skaffat sig nya jobb. Så att, vad är det egentligen som finns kvar av gamla Saab? Ja, vad är det? Ja, alltså vad som finns, det finns ett skal. De äger halva fabriken. De äger ett halvutvecklat bilprojekt, Phoenix-plattformen, som man hoppas kunna sälja. Men alltså en stor del av nyckelkompetensen inom Saab, de har ju lämnat. Men går det att starta en bilfabrik till exempel nu i Trollhättan? Ja, alltså igår så var det sista dagen för de företag som var intresserade att lämna in bud. Och enligt mina källor så finns det framförallt 2 företag som nu är med och slåss om att ta över Saab. Det är kinesiska Yangmen och det indiska bolaget Mahindra. Och de tror ju uppenbarligen detta, men jag tror att den prislapp de vill betala, den är minimal. Men hur kommer det sig att Yangman vill lägga bud nu igen då? Varför slog de inte till förra gången när det var på tapeten? Ja, det är en mycket, mycket bra fråga. Alltså vad Yangman har hållit på med, det är ju att de har försökt schackra och de har... Alltså, hela förra året så höll de på och budade fram och tillbaka. Enligt mina källor så var till och med den dagen då bolaget försattes i konkurs. Då höll Yangman på och försökte liksom få ner prislappen ytterligare lite grann. Och så hoppades man kunna köpa Saab för en ännu billigare penning. Och det här blev förstås ett fiasko och nu försöker man då så att säga sopa upp resterna. Vad de försöker göra nu det är så att de vill köpa Saab och sätta igång med bilproduktionen. Och de har lovat att de ska liksom börja tillverka Saab-bilar. Men det finns otroligt många problem och frågetecken. Dels är det så att de äger inte varumärket, utan varumärket Saab ägs av Försvars-Saab och Scania. Så att de måste förhandla med de här bolagen om att få rätten att använda varumärket. Sen måste man sätta igång produktionen och förhandla med någonstans 800 underleverantörer. I höstas så hade man ett avtal med alla de här underleverantörerna. Nu så ska man skaffa nya avtal med en inköpsavdelning som inte finns. Så att, alltså det är så otroligt många frågetecken kvar. Vad leder det dig till för slutsats då? Hur ser förutsättningarna ut? Förutsättningarna är, vad jag tror är att vi kommer att se ett helt nytt Saab i framtiden. Där man får börja om från början. Jag tror att man börjar på en mycket, mycket mindre kostym än tidigare. Man kommer att försöka satsa på att utveckla den här plattformen Phoenix som kommer att bygga de framtida Saab-bilarna. Men där pratar jag om att det kommer att dröja minst 2 år innan du kommer till att ha en ny plattform igång. Så att det är som sagt en mycket stor uppförsbacke som Saab har framför sig. Låter väldigt dystert. Det var en dyster profetia. Men... Ja, men alltså, när kommer affären? När vet vi? Ja, alltså, igår så lämnades buden in. Nu så ska konkursförvaltarna sätta sig och slutförhandla med vem det nu blir, om det blir Mahindra eller Yangman. Så att någon gång tidigast i maj, kanske i sommar, så får vi beskedet om vem det blir som tar över. Tack så mycket, Jan.